Då var ni tillbaka från landslagsuppehållet och det blev samma resultat som nere i Malmö. Hur ser du på matchen? Ja, det var alldeles för mycket som var likt det som var i Malmö. Prestationen är inte på något sätt dålig sett över hela banan, men vi blir slagna där matchen avgörs framför båda målen tycker jag. De är mycket starkare än oss runt sitt mål. De slår oss på i princip alla mål plus det som blir bortdömt, så är de starkare än oss i de ytorna där målen görs precis framför mål. Det är tufft. Jag tycker prestationen som sagt över hela banan är ganska bra. Vi har mycket puck, vi skjuter väldigt mycket skott, men det räcker inte att bara skjuta skotten. Vi måste vara där inne där det avgörs. Ja, du är inne lite på det. Jag är själv inne på att det handlar om desperation. Det handlar om att skjuta snabbt, vara inne på mål där det händer. Ja, jag håller med. Och sen är lite smartness och liksom att det sitter i ryggmärgen på något vis också. Jag tycker ett par av målen som vi släpper så tittar vi alldeles för mycket på puck och låter dem bara åka rakt in och parkera där inne. Och det måste vara krångligare att ta sig in, det måste vara svårare att ta sig in. För då sätter man liksom en klocka på skottet så att de måste få iväg det i rätt tid och då kan vi få press på pucken. Men låter man dem stå där i tid och otid, då är det bara att slänga in pucken när som helst och då blir det farligt. Fast Stoffe spelar jävligt bra, han har ju inte så överdrivet många skott, men han spelar väldigt många liksom, svåra situationer. Från ingenstans egentligen, bara för att de kastar in puckarna. Där måste vi snäppa upp det är ingen snack om det. Vad säger ni till era killar efter matchen? Nej, men vi säger det som försöker trycka på det som är bra och framförallt de här två grejerna som behöver bli bättre. Mycket desperatare framför, få igenom mer skott och framförallt också att vi måste få stopp på dem på vägen in till målet. Och det är ju någonting som vi pratar om innan båda de här matcherna att träna på, men vi behöver helt enkelt bli bättre på det. Så att lära och peng, och vi måste såklart titta på video, titta på oss själva alltså som individ och jobba med det. Andra perioden är riktigt stökig. Ja, det blev rörigt. Jag tyckte egentligen inte att det fanns fog för att det skulle vara stökigt, men jag tyckte det blev... Ja, det var ju, jag tycker de är på Stoffer väldigt många gånger då och nu stävjar de väl till slut. En konstig situation där, men sen är det några billiga utvisningar åt alla håll och kanter. Alltså slarviga av spelarna tycker jag också, och sen kanske någon är hårdömt, men jag tror inte att... Om man kollar på regelboken var det nog inget som var något fel på, men jag tror båda lagen tappar lite kylan där, så att... Där önskar jag ju såklart vi att vi ska kunna vara lite kyligare och få med oss något powerplay och få göra ett mål. Det där första målet har varit så viktigt för oss för att vi ska få igång målskytte i övrigt, och då har vi inte råd att slarva bort powerplay och sådär. 8 matcher totalt under hösten här har ni blivit nollade under 60 spelade minuter. Det är inga smickrande siffror. Nej, och det har väl i princip till största delen också skett sista 18 matcherna eller vad det är, så att nej, det är någonting vi såklart jobbar med hela tiden. Försöker inte skapa någon jättepanik kring det. Men det är de här grejerna runt målen. Vi får för lite skitmål. Vi skapar för lite skitmål. Arslet och i, det är också mål i hockey. Alltså, det får man vara nöjd med. Och jag menar, de gör inga jättevackra mål här. Men de gör bra hockeymål. De gör de sakerna som krävs för att göra mål. Och de är konsekventa i det. Och jag tycker att det är det kanske som också har gjort att de är effektiva och vinner jämna matcher. För de får med sig ett eller två sådana här mål i snitt per match. Och det är klart, jämna matcher så vinner man då.